Skulle det inte vara lilla Anna och långa farbror? Det är ju helt mörkt. Nu händer det något. Ett titthål. Jaha, de vill att vi ska gissa vad filmen handlar om. Okej. En nyckelpiga. Och där är en stege. Lilla Anna ska säkert klättra upp på den så att hon blir lika lång som långa farbror. Och så ska hon sätta på honom en ny hatt. Eller handlar det om äpplen? Vad nu? En käpp. Och en sko. De kanske ska på promenad. Nej, fler äpplen. Och vad är det här? Det är en skylt. Taxi står det. Jag fattar absolut ingenting. Vad ska lilla Anna och långa farbror med allt det här till? Varsågod för hjälpen. Mamma, pappa, var är ni? Här, lilla Anna. Vadå? Här! I äppelträdet! Vad gör ni där uppe? Vi plockar äpplen. Äpplen? Jag hjälper er. Nej, lilla Anna. Du kan slå dig om du ramlar ner. Nej, men jag vill ju hjälpa till. Gå till långa farbron. Han behöver säkert hjälp. Ja, långa farbron. Honom ska jag hjälpa. Hej, långa farbron. Ja, hej. Vad gör du? Behöver du hjälp med något? Ja, vad skulle det vara? Jo, jag vet. Jag gör ju ingenting. Det skulle du kunna hjälpa mig med. Okej. Aj! Långa farbron, jag tycker det är jättesvårt att göra ingenting. Finns det inget annat jag kan hjälpa dig med? Hjälp! Hörde du? Vadå? Hjälp! Någon behöver hjälp! Kom! Men vem var det som ropade? Titta! Det måste vara tanten där! Hon vill komma över gatan! Vi måste hjälpa henne! Klart vi ska hjälpa till! Stopp och stanna alla bilar små! Kom tanten, jag hjälper dig! Ja, men... Varsågod för hjälpen, lilla tant! Hjälpen! Just en snygg hjälp! Jag stoppade ju en taxi på andra sidan gatan. Förlåt, damen. Oh! Jag ska genast ställa till rätta. Det kanske inte var någon som behövde din hjälp. Ropet kommer därifrån. Titta! Den stackars mannen håller på att ramla ner. Vi måste hjälpa honom. Ja, det måste vi, lilla Anna. Sisså där, ja. Nu är du trygg och säker på marken. Varsågod. Det var roligt att hjälpa dig. Åh, ni har förstört allt.
Jag vill inte ha någon hjälp. Inte? Jag är bergsklättrare. Det tog mig hela dagen att komma dit upp. Beklagar. Verkligen. Jag förstår inte. Vem kan det då ha varit som ropade? Därifrån! Titta, det brinner! Tanten brinner! Vi måste släcka elden! Fort! Stackars dig! Vilken tur att vi hann släcka elden. Elden? Jag brann inte. Jag rökte en cigarett. Jaså. Förlåt då. Men det är i alla fall farligt att röka. Så det så. Det är svårt att hjälpa människor. Ja, och hitta dem som ropar på hjälp. Är det ditt äppelträd som behöver hjälp? Pappa! Mamma! Är det ni som ropar på hjälp? Ja, lilla Anna. Vi kan inte komma ner. Stegen välte. Kan du ställa upp den? Jag ser ingen stege. Inte jag heller. Hej! Här är det, nere i gräset. Bravo, lilla Anna. Vilken tur att du hittade stegen. Tack snälla, duktiga lilla Anna. Varsågoda. Jag sa ju att ni behövde min hjälp. Långa farbrons och min hjälp. Undrar vad nästa film handlar om. En nappflaska. Lilla Anna och långa farbror ska nog vara barnvakter. Men vad ska man då med en hammare till? Bullar är gott. Spikar. Det kanske är så att lilla Anna ska bygga något. Och fika medan hon bygger. Ja, så måste det vara. Där är plankorna. Och fler spikar. Och där är kaffe till bullarna. Och en stege. Igen. Men det är ju såklart bra om man ska bygga någonting högt uppe. Kanske en koja. Var försiktig, lilla Anna. Det är högt. Jag vet. Vad gör du? Jag bygger en koja. Och nu är den klar. Oj, vad fin. Precis. Nu ska du och jag leka här. Jaha, men är den riktigt säker? Ja då. Klättra upp bara. Och hej! Hjälp, vad högt! Tänk om jag trillar ner! Jag tror det behövs ett staket. Bra idé. Jag hämtar en bräda till. Nu är det säkert. Känn efter själv. Ja. Det verkar bra. Men nu leker vi. Vi leker att jag är mamman och du är barnet.
Jag fryser. Det drar, lilla Anna. Tänk om jag blir förkyld. Inga problem. Vi bygger väggar. Sisso där. Kommer det in drag? Inget drag. Är det någon risk att ramla ner? Mm. Det är nog ingen risk. Bra, då leker vi. Vi leker att du är barn. Stopp! Tänk om det börjar regna. Jag kan bli blöt. Jag fixar ett tak. Klart. Lite trångt. Äntligen. Nu kan vi leka. Vänta. Stopp! Jag kan inte komma ut. Dörren är för liten. Tänk om jag aldrig kommer ut. Så jag långa förbrån. Snyt dig. Jag tar hand om dig. Vi leker att du är mitt lilla barn. Ja, det gör vi. Vill du ha välling, mitt lilla barn? Ja, tack. Men hellre kaffe. Kaffe? Det ska bli. Vad är det? Det kittlas när du går i kojan. Kaffet kokar strax, mitt lilla barn. Jaha, minsan. Det märks. Varsågod. Tack, det var gott, lilla Anna. Mamma, jag är din lilla mamma. Vill barnet ta en bulle? Ja, tack. Lite mer kaffe. Jo, varför inte? Och nu ska lilla barnet sova. Ja, men sov nu, långa farbror. Det kan jag inte. Jo då. Sov nu, långa farbror. Jag menar lilla bebis. Slut dina små ögon. Sov nu, lille vän. Jämsigt, lilla vän. Nej, inte sova. Jag måste kissa. Kan inte hålla mig. Långa farbror, vad gör du? Det var skönt. Din koja ser ut som en kostym. Stiligt. Men den borde målas grön. Det är snyggt. Kanske det. Men nu ska vi leka i min koja. Kom hit. Men är din koja riktigt säker? Borde det inte vara ett staket? Den är perfekt. Kom och sätt dig. Hej! Långa farbror, du är väl inte kittlig? Nej. Ja, det vill säga... inte kittlas! Slog du dig? Nej, inte alls. Det var inte högt. Inte för mig i alla fall. Och inte för mig heller. Jaha, då ska vi se. Ett cykelhjul. Aha.
Åh, en liten fågel. Hej lilla fågel. Ett jul till. Undrar om... Nähä, en soptunna. Ja, en cykel. Fast i bitar. Vad är det här? Bara en massa skräp. Vad ska lilla Anna och långa farbror med det till? Ska jag äta glass. Långa farbror tycker också om glass. Hej, långa farbror. Hallå. Hallå. Mm? Hej, lilla Anna. Hej, långa farbror. Idag vill jag äta glass. Mums! Mm, det vill jag med. Vi åker till kiosken så snabbt som möjligt. Vi tar min motorcykel. Motorcykel? Vad då för motorcykel? Kom, ska du få se. Får jag presentera? Min motorcykel! Oj. Motorcykeln då, långa farbror? Den ska vara här. Aj! Någonstans. Där är den. Under alla grejerna. Vi får nog städa lite här. Okej, om du lastar ut så slänger jag skräpet. Bra! Är du beredd? Jag är beredd. Oj! Och den var fin. Men den här vill jag spara. Här kommer det mer. Jaha, oj. Och den vill jag också spara. En till. Visst. Och den vill jag också spara. Ännu mer. Oj, jajamän. Oh, min gamla cykel. Men den här vill jag spara. Och däcket, där är ju däcket. Och den vill jag också spara. Nu är vi klara, långa farbror. Nu kan vi åka till glasskiosken. Ja, det går fort när man är två. Oj, vad den är fin. Världens finaste. Det är en Indian Chief. Årsmodell 1935. Ja, ja. Nu åker vi till glasskiosken. Ja, det ska bli roligt. Snart blir det glass. Nämen, långa farbror. Vi skulle ju slänga det här skräpet. Jo, vi sa visst det, men jag kunde bara inte. Förlåt. Egentligen är det här inget skräp. Det kan vara bra att ha. Man kunde bygga ett hus av det. Hej, hej. Eller så kunde grejerna bli till en båt. Eller kanske ett flygplan. Okej, då kör vi. Högre! Nej, långa farbror! Inte högre ljud! Högre upp! Ja, ja, just det. Högre upp! Jag ser bergen! Allt är så litet där nere. Oj, vilken vacker fågel!
till. Och där nere är långa farbrorn. Vad liten han är. Hej långa farbrorn. Åh nej! Planet går sönder. Jaha, då var man hemma igen. Så fint du landade. Ja, nu får vi väl slänga det här skräpet. Skräp? Det här är ju jättebra grejer. Man kan bygga vad som helst av det. Och jag vet precis hur vi ska få ordning på röran. Vad fint det blev. Allt fick plats. Japp. Då ska vi bara rulla in motorcykeln. Nej, jag tror att vi behöver den nu. Och förresten... är jag våldsamt sugen på glass. Ska du med, lilla Anna? Ja! Klar? Vad är det där för något rött? Mums, en jordgubbe. Och en till. Och en till. Massor av jordgubbar i långa farbrons hatt. Och ännu en jordgubbe. En kråka. Bara inte kråkan äter upp jordgubbarna. Titta, ett ägg. Och massor av ägg. Hurra, vispgrädde! Jag tror att lilla Anna och långa farbrorn ska baka en tårta. Här kommer jag. Jag är så glad. Jag ska till långa farbrorn idag. Oj, vilken bra sång! Långa farbrorn! Långa farbrorn, vill du höra min sång? Här kommer stopp, jag... Stopp, stopp! Jag kan inte idag. Jag ska göra en tårta till en kompis. Men jag har inga jordgubbar! Jag kan inte lyssna på någonting innan jag har jordgubbar. Jag vet vad det finns jordgubbar. Kom! Verkligen? Vänta på mig! Se så mycket jordgubbar. Oj! Några kråkor är inget att vara rädd för. Jag håller dem borta medan du plockar. Ja, så är då alla kråkor små. Så att långa farbrorn jordgubbar kan få. Ja, så är då alla kråkor små. Så att långa farbrorn jordgubbar kan få. Är du färdig? Ja. Tack, lilla Anna. Ska se vad vi har. Vill du höra min sång nu? Allt är förstört och förbi. Jag har ingen grädde. Det blir ingen tårta! Jag vet vad du kan få tag på grädde. Mot bondgården! Bra! Mot bondgården!
Från korna får man mjölk. Och av den gör man grädde. Men tänk om de rivs eller bits? De bits inte. Kor är snälla. Skynda dig, långa farbrorn. Nu kan du mjölka. Rallidallidå, här mjölkar jag. Lumbidumbidumba, dumbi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 dumb
Långa farbror. Har du sett vilket fint väder det är idag? Nej men hej lilla Anna! Ja, idag är det jättehärligt. Ska vi gå och bada? Bada? Var då? I sjön såklart. I sjön? Ja men, där finns ju en massa vatten. Ja visst. Man behöver ju vatten för att kunna bada. Jag tycker inte om att bada. Kan vi inte vara bredvid vattnet istället? På bryggan? Då vet jag. Vi kan fiska. Fiska fisk? Vilken bra idé! Vi ska fiska stort och smått. Äta fisk är jättegott. Jaha, då fiskar vi då. Men långa farbron, så där fiskar man ju inte. Nähe, hur gör man då? Du måste svänga spöt i luften så att kroken kastas iväg. Sen vevar du in. Jaha. Så här. Försök en gång till. Okej. Pröva att kasta ditåt. Shh, vi måste vara tysta. Så vi inte skrämmer fisken. Ursäkta, men jag börjar bli väldigt hungrig. Men nu försöker jag igen. Lilla Anna, det nappar! Vad kan det vara för fisk? Det där är ju ingen fisk. Det är ju ett dragspel. Nu måste du kasta jättelångt ut. Tvi! Fisk i magen ska det bli. Lilla Anna, det nappar igen. Det är någonting stort. Det kanske är en val. Nej men, långa farbron. Det där är inte heller någon fisk. Det är ju en skattkista. Vad spännande. Aj! Nej, nu vill jag inte fiska mer. Jo då, försök en gång till. Okej då, en sista gång. Vad långt, långa farbron. Lilla Anna, titta! Nu är det något jättestort! Ja! Heja, långa farbror! Hjälp, lilla Anna! Den är jättestark! Ta i, långa farbror! Ta i! Den kanske tar oss ner till Söderhavet! Eller till Nordpolen! Jag tyckte du sa att du ville bada. Jag ville bada. Men det är inte samma sak som att falla över bord.
Tack snälla långa farbror. Vi har fått fisk! Du är ju värsta storfiskaren! Äntligen blir det mat. Kommer du snart, lilla Anna? Ja då, jag kommer. Titta, långa farbror. Jag kan simma. Vad elegant, lilla Anna. Det är ett äpple. Eller en jordgubbe. Aha, en mössa. Det verkar kallt i nästa film. Då behövs en vante. Och kanske en halsduk. Och här är en liten flagga, va? Nej, det är en sån där stav. Och så en vante till. Just det, en skida. Oj, här kommer en konstig glass. Nej, det var visst en gran. Och här står en ryggsäck. Jag tror att lilla Anna och långa farbror ska ut i snön. De ska nog åka skidor. Snö! Ja! Hej pappa! God morgon lilla Anna! Idag vill jag ha min chokladmjölk i termosen. Jajamän lilla Anna! Hej! Hopp! Hurra! Hallå! Är det någon som kan hjälpa mig? Hallå? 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 Vem där? Här, alltså lilla Anna. Jag är här. Lilla Anna? Hjälp mig upp, är du snäll. Hej, långa farbror. Vill du dricka varm choklad med mig? Varm choklad. Ja! Oj, vi kanske ska fika inne istället så du slipper dricka choklad under snön. Nej, det är mysigare att fika ute. Och jag vet ett sätt att ta sig fram på snön istället för under snön. Vi åker skidor. Jaha. Kolla här. Det ser roligt ut. Men jag har inga såna där. Skidor? Du kan låna pappas. De är för små. Ställ dig upp så får vi se. Det funkar ju jättebra. Nu kan vi åka ut i skogen och fika. Det går inte. Jag kan inte. Det man inte kan, kan man lära sig. Vad läskigt. Kolla här. Så, din tur långa farbror. Långa farbror. Det går inte. Jag kan inte. Det är klart det inte går om du ger upp. Och tänk om vi åker vilse. Ingen risk. Lyft upp mig så ska jag visa dig. Titta,
När vi vill hem igen behöver du bara sticka upp huvudet så ser vi mitt hus. Var är det? Där! Mellan tallarna. Ja, där är det. Bra. Nu åker vi skidor. Kom igen! Upp igen. Såg du? Bra, va? Lilla Anna? Du var jättebra! Jätteenkelt för mig det här. Här kommer jag! Jag hinner ifatt dig! Jo! Fortare! Juhu! Så duktig du har blivit, långa farbror. Det är jätteroligt! Men nu är jag helt slut. Nu åker vi hem, va? Det gör vi. Men åt vilket håll är hem nu igen? Lugn, långa farbror. Du behöver ju bara titta upp bland träden. Men jag ser inte ditt hus. Bara träd. Och månen. Var är det? Det syns inte härifrån. Vi har åkt för långt. Vi är vilse. Vi kommer aldrig mer hem. Vi får bo i skogen. Tänk om räven kommer! Ingen fara, långa farbror. Jag hittar. Hur då? Vi har ju åkt för långt. Vi behöver bara följa våra egna spår. Vad du är smart, lilla Anna. Nu åker vi hem. Och det funkade. Hurra! Skönt att vara hemma igen. Men du, vi glömde att fika. Men det är aldrig för sent för varm choklad. Imorgon ska vi åka pulka. Vad roligt! Hur gör man det? Jag ska lära dig.